oss med slips och uten hjärta som virker. Ja. Japp. Och detta ska kille, detta ska kille. Ja, ja. Bra. Allt. 4G. Ja. En förberedelse på detta. Man ser inte fra i gang, bare, det bare skjer. Det var okej. Ja, det var. Åh, shit. Oj, vad fint. Det ser för ser utsikten då. Ja. Hä? Se på detta. Ja. Vad min kick. Vad var det? Det kick eller? Oj, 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 oj. Det var gott. Det var gøy. Det var gøy då. Ja, var ju det. Åh, fint det är. Vi kommer igenom. Ja, ja. Jag tror heller vill den än den. Ja, den varer längre och du skriver mer. Ja. Åh, riktig gris. Det är lite av någon kraft då. Utrolig. Ja, great. No, I don't think so. I think one time is okay.